Den här veckan är jag tillbaka på TV4. TV-fabriken har träffat Sveriges bästa programledare faktiskt. Har ju du fått titeln som till det? Ja, jag har fått priset och jag är så tacksam över det. För det är ju faktiskt tittarna som har röstat. Det är det finaste priset man kan få. Ja. Jag vet inte om det gör mig till Sveriges bästa kvinnliga programledare, men jag är väldigt glad. Jo, men jag tror det. Du har det. Och sen så är det så här att vi har pratat både pleasure and business. För du är ju också ett företag. Ja, men det är du som säger det. Jag ser mig inte som ett företag, men däremot som en fyrbarnsmamma. Det är lite företag över det. Just det. Allt det här lägger vi ut texten om i den här veckans avsnitt faktiskt. Känns det bra spelning? Mycket bra. Mm. Bra frågor. Mycket skratt. Mm. Nej, men det var kul. Mm. Kul. Då får du också lyssna på TV-fabriken som du hittar där. Poddar finns den här veckan med Tilde de Paula Eby. Yay! Ha? Så bra.